Ja, hallå ja. Jag vill hälsa alla välkomna hit till ABF-huset med till Peder Götzsches föreläsning. Jag heter Björn Eklund och är förläggare på Karneval förlag som har givit ut Peder Götzsches senaste bok och även den förra boken som kom förra året. Och vi är väldigt glada att det har kommit så mycket folk här. Lite för mycket folk för lokalen. Jag hörde nyss här att det var hundratals personer som inte har kommit in. Vi har gjort så, vi har planerat det nu på det sättet att Peder Götzsche har lovat att komma tillbaka till Stockholm inom kort. Förmodligen i oktober. Och det kommer vi att utannonsera på alla möjliga sätt då. Så att alla som vill verkligen kan få ta del av Peters föreläsning. Jag vill säga att ni ska tänka på mobiltelefonerna. Stäng av dem om ni inte redan gjort det. Och kvällen är upplagd på det sättet att Åsa Nilsson här. Jag. Som är författare, psykiater, psykoterapeut och professor på Karolinska institutet. Hon kommer att presentera Peder Götzsche på 5 minuter. Och efter det så kommer vi visa en 5 minuters film när Peder Götzsche gästade Comedy Central, USA:s mest kända komediprogram för 2 år sedan. Han var gäst där. Alltså det kallas också Jon Stewart Daily Show. Där var Peder Götzsche gäst i tema som handlade om läkemedelsindustrin. Så det ska vi visa här 5 minuter. Och efter det så kommer Peder Götzsche att hålla ett föredrag på ungefär en timme. Efter det så ställer Åsa Nilsson någon eller några få frågor till Peter. Och efter det så är ordet fritt. Och då vill jag redan nu säga det att ni ska tänk ut frågor som är väldigt korta, för vi kommer inte att ha så mycket tid. Jag tänkte att hålla på i ett streck till 8, så att utan paus. Det verkar som att luften här inne är ganska schysst. Jag var här i förra veckan och då var det sommarvärme ute och då blev det som 30 grader här inne. Men jag hoppas att vi klarar oss. Om vi inte behöver så har vi ingen paus. Och med detta så lämnar jag ordet till Åsa Nilsson. Varsågod Åsa. Tack Björn. Tack. Hörs det? Nej, det gör det inte. Jag ska ta och göra sådär. Det blir bättre. Tack Björn. Tack för inbjudan. Och det är väldigt roligt och förvånansvärt kontroversiellt att stå här. Jag har redan fått höra ett antal gånger att det visar tecken på extremt dåligt omdöme som väljer att komma hit. Själv är jag extremt nöjd och glad och som sagt jag känner att vi är på väg att göra någonting som verkligen behöver göras. Jag är psykiater och det betyder att jag är läkare och att jag tyckte att det var mer intressant med sådana symptom som har att göra med vad vi vill, vad vi känner, vad vi upplever än hemorrojder eller åderbråck eller sånt där som man också kan ägna sig åt om man är läkare. Jag valde tidigt i min yrkeskarriär bort psykofarmaka av lite olika skäl. Dels etiska skäl därför att jag tänkte att de här preparaten skulle inte jag vilja ta själv. Och är det då rimligt att skriva ut dem till någon annan? Dels en allmän oförmåga att faktiskt förstå den forskning som låg bakom de kliniska beslut vi fattade. Jag fick lära mig att det mesta som man kan göra med psykofarmaka kan man också göra med psykoterapi, så att jag valde att specialisera mig och fattade det beslutet som är rätt ovanligt för en psykiater och det har fungerat faktiskt alldeles utmärkt. Det är inte så att jag anser att det inte finns något utrymme för psykofarmaka inom psykiatrin. Jag har vuxit upp delvis i Etiopien. För närvarande så har de ett mentalsjukhus för en befolkning på 80 miljoner människor. Jag visst, låter det för högt? Jag försöker tala tystare och tystare. I ett land där det inte finns någon psykiatri. Ska jag försöka med lite hit då så att det blir bättre?
Då ska vi se, om jag ställer mig här, det låter precis likadant tror jag. Jag väcker ut den här lite så. Jo, jag har sett hur det ser ut i ett land där man inte har någon psykiatri, och det är inte, tycker jag, någonting att sträva efter, utan vad jag skulle vilja se, det är naturligtvis en så välfungerande psykiatri som möjligt för att personer som har den här typen av svårigheter ska få så bra hjälp som möjligt. Med det sagt så kan man ju fråga sig, vem är nu Peter Götzsche här, Götzsche, som vi har med oss ikväll? Han är antagligen den mest kompetenta personen ni någonsin kommer att se när det gäller att förstå hur man ska utvärdera läkemedelsprövningar. Han har en professur, jag ska titta här så att det blir rätt, han har en professur i klinisk försöksdesign, som i princip betyder att man förstår hur man ska lägga upp ett kliniskt försök för att kunna dra en klok slutsats, en riktig slutsats av resultaten och analys. Och analysdelen handlar ju om att faktiskt förstå hur man ska tolka de resultaten som kommer fram. Och det faktum att man kan bli professor i detta ämne säger oss ju någonting om att det här är svårt. Det här är någonting som man kan vara specialist på och som de allra flesta som inte är specialister på då skulle vara sämre på än vad specialisten är. Är ni med? Allvarligt talat är det väldigt svårt att tolka vetenskapliga studier, och vi ska vara väldigt tacksamma när någon som kan är beredd att dela med sig av den kunskapen. Läkartidningen gjorde helt nu precis en intervju med Peter, och där står det så här: Peter Götzsche på krigsstigen mot psykiatrin. Och jag tycker faktiskt att det här var en ganska missvisande rubrik. Därför som jag uppfattade så är du inte på krigsstigen mot psykiatrin, men du är på krigsstigen mot inkompetent bedriven psykiatri. Och det är faktiskt en väldigt stor skillnad. Det är en av skillnaderna mellan Peter och en del andra sådana här psykiatrikritiker som i princip tycker, släng in en bomb i psykiatrin så kommer allting bli bättre, för det är inte alls det som är ditt budskap. Utan tvärtom så uppfattar jag det som att du vill faktiskt hjälpa oss som finns inom psykiatrin att sköta vårt uppdrag och vårt ansvar på ett sätt som blir bättre för oss själva, bättre för patienterna, bättre för vår gemensamma ekonomi. Och jag är väldigt tacksam över det arbete som du har gjort. Därför att vad man upptäcker som psykiater också, det är att den vetenskapliga grunden för de kliniska beslut som vi fattar är inte oftast den vi tror att den är. Och då behöver vi hjälp att förstå vad har vi för någonting att liksom under fötterna när vi fattar våra beslut. Och alldeles till sist så tycker jag, just när det gäller Peter, så finns det anledning att påminna om härskartekniker. Är ni uppdaterade när det gäller härskartekniker? Om någon kommer och säger någonting som man inte tycker om, och Peter då säger någonting som väldigt många kollegor inte tycker om, så kan man till exempel säga så här: ja, men han är inte klok. Han säger att psykiatrar är prostituerade. Man kan inte lyssna på någon som säger något sånt. Ungefär som om det faktum att han väljer, ja, de ord som han väljer, på något sätt skulle betyda någonting för tyngden i de fortsatta argumenten. Man kan också säga så här att omslaget på hans bok ser ut som om det kom från scientologerna. Och då har man kopplat ihop honom med någonting som han överhuvudtaget inte har något som helst samröre med, men som också leder till att man försöker att ta udden av det du har att säga när man inte kommer med några vettiga sakargument. Så ha det lite grann i bakhuvudet när ni läser kommentarer och när man liksom ser på hur du blir bemött. Jag tycker i alla fall att det är fantastiskt roligt att vi är här, och jag uppskattar ditt arbete väldigt mycket. Välkommen! Tack så mycket. Ska jag försöka sätta på filmen igen? The drugs has long ravaged this nation.
Santa Clara Assistant County Counsel Danny Chu explained the toll drugs have taken on his district. Overdose deaths are just the tip of the iceberg. In Santa Clara County, it's resulted in skyrocketing medical costs, and it's also resulted in rampant crime. So what are the drugs we're talking about? Crack, heroin, Molly, ping pong, Black Flag, Ghost Spray, Crisco? Opioids like OxyContin, Vicodin, or Percocet. Back pain medicine? Who commits crime with a bad back? These drugs are chemically similar to heroin, and the result has been millions of people that are now addicted to these drugs. Okay, but street drugs are one thing. Pharmaceutical drugs are there to help, right? There's no evidence that these prescription painkillers work well for chronic pain conditions. Really? Yes, nonetheless, the drug companies market these drugs for those purposes. That's why we filed this lawsuit, to hold these companies accountable. And they have a lot to be accountable for. Studies show prolonged use of these drugs reduces their effectiveness and increases the risk of overdose. But Oxy requires a prescription. So how are these companies to blame? It wasn't adding up. Then I got a visit from author and medical researcher Peter Gochi. I have a little secret for you. I can't hear you, dude. I have a little secret to tell you. I still can't hear what you're saying. A secret. What? I'm coming out. This Deep Throat Insider informant told me how this epidemic got out of hand. But you found a lie to the doctors and told them that OxyContin is less likely to lead to substance abuse, and this is not true. Wait, seriously? You can look at the lawsuits. Pfizer was found guilty by a jury of conspiracy. Wow. Merck, Eli Lilly, Johnson & Johnson was fined more than $1 billion. It's all the same. What they do is actually organized crimes. Pharmaceutical companies are like drug cartels. That's a good one. It's not a joke, it's a fact. I have studied this. Listen, man, I'm a comedian. I know about jokes, all right? Yeah. That's a funny joke. This medicine kills people. Do you still think it's a joke? Well, not that part. You gotta learn how to get off on a high note. Fortune 500 companies behaving like drug cartels, it seemed hard to swallow. So I went to the heart of the Oxy Triangle to confront one of them face to face. I would like to speak to your Don. Or who? Your Don, like the drug lord or whatever, your top guy, like your Pablo Escobar kind of. Goodbye. Turn that off. Turns out nobody on the inside would talk to me. Then I got lucky. Behind the board, Michael. Who the f*** you? I'm Dr. John Burepan. I used to be a pharmaceutical sales rep. Finally, a whistleblower emerged to tell me how these companies are allowed to continue to operate. So they can buy anyone they want. The FDA, the government, the researchers, they get payoffs. Aren't you scared that they're going to come after you? What do you think? I live in Sweden. Wait, what? You live in Sweden? Probably hard for you to hide as a brown dude in Sweden. This is one Indian they're not gonna get. Great, so the only people who would talk to me are hiding in Sweden? This was starting to sound like a real conspiracy. Thankfully, former FDA Associate Commissioner Peter Pitt straightened everything out. I think pharmaceutical companies are extremely straightforward and honest about the benefits and the risks of their products. Pete, I'm so glad that you can calm me down, man, because I was freaking out. So why do pharmaceutical companies have such a bad rep? Michael, statistics are like a bikini. What they show you is interesting, but what they conceal is essential. Vagina. They conceal the vagina. Well, I think people who make these unsubstantiated claims need to visit their doctor and perhaps have their medication changed. And obviously no one's paying you to say that. No. Do we accept donations from pharmaceutical companies? We most certainly do. Oh, no. So according to these guys, pharmaceutical companies market dangerous drugs, mislead doctors, and pay people off. Which raises the question, why am I f***ing with them? These pharmaceutical companies have billions of dollars. They can get away with anything they want, and I'm messing with them on national TV, and you're not worried about that at all? I wouldn't say it doesn't bother me, but... Well, it bothers me. Well, the pharmaceutical companies, they don't kill people directly. They kill them with pills. I don't want to be killed with anything. I want to live till I'm 89 years old, like you. Could fresh-faced Michael Che really be in danger?
It seemed like everywhere I turned, there they were. They're everywhere! If only there was something to relieve my anxiety. Tired of another sleepless night. Do you feel overwhelmed? Anxious. Nervous. Sadness. Despondent. Stress at work. Worried. Insomnia. Your mind is racing and you're scared. Now there's help. Ask your doctor about Celebrex. Cymbalta. Zoloft. Paxil. Zyban. Rosera. Invokana. Prozac. Ambien. Abilify. Just talk to your doctor. Thanks, pharmaceutical companies. Side effects include nausea, dry mouth, diarrhea, and death. Michael Che, we'll be right back. Ja, men vi ska ha den upp i stor storlek här. Ja, okej. Okay. Oh, nej, nu, det var inte det jag gjorde. Finns det någon från ABF här? Det, jag har ju bara bett om det nästa slide. Och vad händer då? Det här. Ja. Oh. Vi får se om man kan hjälpa det här. Nej, men det fungerar inte. Jag använder fingren. Okej? Okay? Page down. Always works. Okej. Okay. Ja, ja. Ja. All right. Ja, jag fick ju inte lov att vara rolig i New York. Jag fick veta att jag var vetenskapare, så jag skulle vara allvarlig. Det var jag lite svårt vid. Men okej. Okay. Ja. Nu ska vi tala om något allvarligt. Först ska jag börja med antidepressiva. Jag har kommit till den konklusionen att de gör mera skada än nytta. Och vi borde faktiskt inte använda dem. Det är klart det kan verka provocerande, och därför ska jag tala om hur jag kom fram till den konklusionen. Först är det mycket lätt att få en diagnos av depression. I USA säger man att 10% av befolkningen är deprimerade hela tiden. Det tror vi ju inte riktigt på, att det är så illa i USA. Men man kan få en depressionsdiagnos om man har lite intresse eller glädje i att göra vad man brukar göra i 7 dagar av 14 dagar. Plus ett extra symptom som kan vara många saker. Till exempel, jag har svårt att sova, dålig appetit eller äta för mycket, det gör de flesta amerikaner. Eller jag löper runt och är rastlös, heter det på svenska, mer än jag brukar. Vad betyder det mer än jag brukar? Ja, det är ju subjektivt. Och en kille vars sweetheart har sagt goodbye. Han har 14 dagar som är väldigt dåliga. Han kan inte sova, han har ingen appetit. Bingo, du har depression. Här har vi en quick fix. Ett litet piller som gör dig bra igen. Det här är ju vansinne. Att man kan få en depressionsdiagnos utan att intressera sig för folks historia. Vad var det som gick förut för det här? Det måste man ju intressera sig för. Och då, om någon dör, ja, då kunde man vara ledsen i inte 2 år, det var faktiskt bara 1 år. I den amerikanska psykiaterdiagnosmanualen från 1980. Sen blev det 2 månader. Och då blev det 2 veckor. Så då tänkte jag, varför inte 2 dagar i nästa utgåva av den här diagnosmanualen? Varför vänta? Det kan vara hårt att ha ett äktenskap, men det är trots allt sällsynt att det är så dåligt som man efter 2 veckor säger yes! Nu är den där mannen borta. Och det här är ju också fel. Det är ju naturligt att vara ledsen, och man ska ju bearbeta sin sorg. Man ska inte ha ett piller. Så varför kan inte psykiaterna få nog? Ja, fungerar det här? Den amerikanska socialstyrelsen gjorde en analys av 100 000 patienter
i placebo-kontrollerade försök. Så hälften hade fått placebo och hälften hade depression. Och det ni kan se, nu törs jag nästan inte använda den här igen för att, jo, det ni kan se är att 50% blev bättre på läkemedel och 40%, ja nu, ja det är ju fantastiskt det här. Vad händer nu? Här från ABF. Hallå? Nej, ingenting. Ska jag skrika? Ta den där istället. Vill du ta den här istället? Den ja, men... Testa alltid de här mute. Jag är inte expert på det här. Jag har redan använt den. Det är inte den. Det dög inte. Nej. Ja. Okej. Okay. Ja. Det här var den där man kan inte höra vad det är. Det är förfärligt det här. Det låter inte bra. Oh. Nästa. Vi kan... Nej. Kan man inte ordna den här första flugan? Hallå? Ja. Vi kan få folk på morgonen och ta dem ner igen. Vi kan inte få det här att fungera. Det är helt elementära. Det är ju fantastiskt. Ja. Att 40% blir bättre på placebo. Det är inte en effekt av att få placebo. Nej. För att man blir bättre om man gör absolut ingenting. Och bara väntar några veckor. Det är inte en effekt av att få ett piller. Men det tror folk. De tror det är en placeboeffekt. Nej, det är det inte. Ja, och dessa estimat är överskattade. Väldigt mycket. För att man mäter effekten på subjektiva skalor, depressionsskalor, där man frågar hur går det, hur sover du om natten och sådär. Så jag hade en forskare som studerade alla försök i världen som hade en blindad utvärderare och en inte blindad utvärderare i de samma försöken för att se hur mycket överskattar man effekten om man inte är blindad. Och det var 36%. Det är ganska mycket. Och vad händer om antidepressiva försök inte är ordentligt blindade? Om man kan gissa vem som fick vad? Då försvinner den där lilla effekten och blir till noll. Och de har ju biverkningar, dessa medel. Så man gissar ju ofta vem får aktiv, vem får placebo. Så dessa försök är inte blindade. Så de övervärderar effekten. Vad händer då om man stoppar in något i placebon som också ger biverkningar? Så man inte kan gissa vem som får vad. Då är effekten borta. Det finns en översikt över det här. Där man hade atropin i placebon. Där blir man torr i munnen och får olika andra besvär som i den aktiva gruppen. Det var bara 9 försök, 750 patienter. Och ni kan hoppa över allt det här. Och bara se här att då fungerar det inte alls. En på en skala som går till 52, det är ingen effekt. För att man ska ha minst en förbättring på 56. För man, innan man överhuvudtaget kan känna, ja, det är en liten förbättring. Okej? Okay? Och en liten förbättring är ju inte nog. Man ska ha en större förbättring. Så det är mer än 56. Så en, det är absolut ingenting. Trots att dessa försök är dåligt blindade och trots att firmorna manipulerar med dataanalysen och också med sättet de designar sina studier, det är alla möjliga problem. Då kan vi nu se på, vad visar de egentligen? Jo, de visar, här har vi barn och ungdomar. Psykiaterna tycker att det fungerar. Men det är bara 2 på Hamilton-skalan. Vad tycker barnen? Det fungerar inte alls. Hur är det med de vuxna? Det är detsamma. Det är psykiaterna som säger att de här läkemedlen fungerar. Patienterna säger att de inte fungerar. Vem är det vi behandlar? Det är inte psykiaterna. Det är patienterna. Så jag tycker man ska lyssna till patienterna. Och dessa är överskattade effekter. Och man kan också se på det så här. Vad händer om man i genomsnitt är svårt deprimerad, har en Hamilton på 23 tror jag det är,
vecka efter vecka, jo, då blir man mindre deprimerad och de svarta rektanglarna är på aktivt läkemedel. Och man kommer ner i 13 efter en ungefär månad eller 5 veckor. 13 betyder lite deprimerad. Så då har man blivit bättre. Svårt deprimerad och lite deprimerad. Ja, okej. Okay. Vad händer om man får placebo? Ingenting. Ungefär detsamma. Det tar bara en vecka längre att komma ner där. Då kan man ju som läkare säga, ja, med lite tålamod, det tar lite längre utan läkemedel. Så varför ska du ha ett läkemedel med alla dessa biverkningar? Och om nu dessa studier hade varit ordentligt blindade, de var ju inte ordentligt blindade, då hade effekten varit mindre. Ett par dagar kanske. Eller mindre. Var är det effekten är av antidepressiva? Det måste man fråga sig. Och vad tycker patienterna när de deltar i kliniska prövningar? De stoppar behandlingen lika fort på aktiv läkemedel som på placebo. Om det nu var så att behandlingen var bättre, den hade några positiva effekter och sen var det några biverkningar, men trots allt var de positiva effekterna bättre, mera viktiga än biverkningarna, då skulle man ju bli på läkemedlet längre än om man får ingenting. Det blir de inte. Så igen ser vi, det fungerar ju inte. Och vad tyckte psykiaterna när de här nya antidepressiva kom på marknaden? De tyckte inte alls om dem. Och inte heller läkemedelsmyndigheterna. I Tyskland sa man att, vad heter det, Prozac, Fontex, var absolut inte ägnat till att behandla depression. Det sa läkemedelsmyndigheterna. Och John Virapin, som ni såg här i The Daily Show, den här bruna mannen, han var direktör för Eli Lilly i Sverige. Och han tog reda på vem det var i Sverige, den psykiater som skulle skriva en rapport om det här förfärliga läkemedlet. Och sen blev han korrumperad och fick pengar på ett konto i Schweiz. Och då skrev han en positiv rapport om det här förfärliga läkemedlet. Det har beskrivits i Dagens Nyheter för en rad år sedan. Ja, då kommer det att många patienter och läkare, de tror ju mycket på att antidepressiva fungerar. Men vad de inte tänker på, det är hela tiden detsamma. Vad hade hänt om jag inte hade behandlats? Det är ju bara naturen som botar. Och då tror man det är läkemedel. Så när ni hör en psykiater säga, enligt min kliniska erfarenhet, då är antidepressiva mycket effektiva. Då ska ni säga bullshit. Eller vad det nu heter på svenska. Strunt, är det det heter? Skitsnack, ja. Ja, men det vet den psykiatern ju inte. För att det är ingen kontrollgrupp. Så den kliniska erfarenheten, ibland bemöts jag av det här med, ja men jag är ju inte psykiater så hur kan jag veta någonting? Jag har ju ingen klinisk erfarenhet. Och sen tänker jag, ja tack att jag inte har klinisk erfarenhet. För den är bedräglig i psykiatri. Så det är bara en fördel. Ja, men då kan man ju fråga sig, varför använder vi antidepressiva? Det är för att motverka självmord. Det är nummer ett. Och sen är det för att få folk tillbaka till arbetet och bevara relationer till äktemaken eller barnen eller vännerna och sådär. Fungerar det på det? Det finns mer än 1000 studier av antidepressiva. Jag har inte sett en enda som studerar det här. Inte en enda. Det kunde man ha gjort. Förmodligen fungerar det inte. För att de orsakar sexuella problem i hälften av dem som inte hade sexuella problem innan de började. Det är ju ingenting som styrkar äktenskap, precis. Och det är ganska allvarligt. Och så säger man till kvinnorna, det är ditt problem. Female genital disorder när du inte kan få orgasm. Ja, det är absolut inte läkemedelsfel. Det är ditt fel. Det säger man. Så det var en i USA som såg att firmorna, de döljer sexuella biverkningar genom att säga det är patientens eget fel.
Och det är det ju inte. Och sen var det Eli Lilly som sa det är bara 2% som får sexuella störningar. Nej, det är ungefär 60, det är 30 gånger mer. Här är det en spansk undersökning. De hade alla ett normalt sexliv innan de fick antidepressiva. Och då hände det en massa saker. Nedsatt libido, ingen orgasm eller ejakulation och impotens och allt möjligt. Och sen en rolig grej här. Några patienter, de, vad heter det? Jäspar. Rakt under orgasmen. Man får jäspa lite senare. Men inte rakt under orgasmen. Kan ni föreställa er vilka samtal det kan leda till i sovrummet? Och nästa gång jäspar han igen. Och sen kommer frågan, har du också jäspat med andra flickor? Nej. Varför då med mig? Och stackaren vet inte det. Ja. Och när jag höll föredrag för australiensiska barnläkare och berättade om det här, då var det en barnpsykiater som sa, jag känner tre pojkar som första gången de skulle ha sex. Och jag kan tala om för kvinnorna här att det är någonting en pojke längtar efter. Inte 2 eller 4 eller 6 år. 10 år kanske. Det kommer mycket tidigt. Och det tar en helvetes massa år innan det sker. Så när det äntligen skulle ske, nej, de var impotenta alla tre pojkar. Alla tre pojkar försökte självmord för att de trodde det är något fel på mig. Är det inte sorgligt? Ja. Så kommer vi till beroendet. Man blir beroende av antidepressiva som man blir beroende på benzodiazepiner, på nervpiller. Och symptomen är ungefär de samma, men de kallas inte beroende på antidepressiva, bara på benzodiazepiner. Det ger ingen mening. Om ni frågar patienterna säger de detsamma. Hälften har svårt att stoppa med antidepressiva. De har blivit beroende. Och läkemedelsmyndigheterna är inte bra. I Storbritannien, då sa man i 2003 att antidepressiva, ja, de utvecklar inte beroende. Vad sa man i WHO samma år? Jo, 3 antidepressiva var de värsta, var bland de 30 värsta läkemedlen där beroendet någonsin hade rapporterats. Och sen samma år var GlaxoSmithKline i Storbritannien, de ändrade sin text på det här och sa att ja, det var kanske inte 0,2% som fick symptom när de stoppade med de här läkemedlen. Det var 25%. Det var ett 100-tal ökning. Så när man får en cold turkey, vet ni vad det är? Ja, då kan man få det ganska illa. Och det visar den här undersökningen mycket tydligt. Här hade man behandlat patienter med depression och de mådde bra. Och hade mått bra i lång tid, 4-24 månader. Och sen introducerar man plötsligt placebo i 5-8 dagar. Men talar inte om för patienterna när det här händer. Och då frågar man, hur går det nu när du får placebo? Och vad ni kan se här, det är om ett läkemedel har lång halveringstid i kroppen, då får man naturligtvis färre abstinenssymptom än om läkemedlet fort kommer ur kroppen. Så tittar ni på dessa läkemedel, Zoloft och paroxetin, då ser ni dåligt humör, irritabilitet, agitation, Hamiltonökning på minst 8. Det är ju som en skillnad på lätt depression och svår depression. Så i själva verket kan ni säga en tredjedel utvecklar vad jag kallar en abstinensdepression. Det är inte en riktig depression. Om man inte hade haft placebo i dessa 5-8 dagar, då hade det här ju inte hänt. Kanske bara hos en patient, inte hos en tredjedel. Så det är en abstinensdepression. Hur kan man skilja en abstinensdepression från en riktig depression? Ja, enkelt. Ge patienten full dos. Och då blir patienten bra.
inom timmar i regel. Inte efter några veckor, men inom timmar. Det är detsamma som om man är abstinent på alkohol och ger mannen en flaska vodka. Då går det väldigt bra. Det är inte annorlunda än det här. Så det är abstinenser, det här. Och akkvitation kan utveckla sig till det vi kallar akatisi, som betyder extrem rastlöshet. Man kan inte sitta stilla. Och det disponerar till våld. Det disponerar till både självmord och mord hos totalt fredliga människor som aldrig haft såna tankar förut. Så det kan vara väldigt allvarligt. Så ni måste aldrig stoppa psykofarmaka från en dag till den andra. Det kan i värsta fall vara dödligt. Man ska fasa ur mycket långsamt. Här är data från Finland. Man sätter 100 patienter på ett antidepressivt läkemedel i 2008. Och sen ser man hur många patienter är på antidepressiva läkemedel under de följande åren. Efter 5 år är nästan hälften fortfarande på ett antidepressivt läkemedel. Hur var det innan vi hade antidepressiva läkemedel? För mer än 60 år sedan. Då var det ju inte så att nästan hälften också hade en depression. Precis 5 år efter de hade en annan depression. Så vad visar, det var mycket få. Så vad visar den här kurvan? Det är en abstinenskurva. Folk kan inte sluta. Och den jämnar ut sig. Så det är väldigt många som blir kvar hela livet på antidepressiva. De kan inte stoppa. Och psykiaterna vet inte hur de ska hjälpa dem med att stoppa. De reducerar dosis alldeles för fort. Till hälften till exempel. Det är alldeles för mycket. Man ska ta 10% kanske åt gången. Och sen ska man ta det väldigt långsamt. Så det ska man utbilda folk i hur man ska göra det. Så det här visar något mycket, mycket sorgligt om psykofarmaka. Och nu kommer väl det värsta om psykofarmaka. Hälften eller fler av alla patienter har fått veta att ja, du är sjuk för att du har en kemisk obalans i hjärnan. Det är som att ha diabetes. Och när man har diabetes så har vi insulin. Då blir du bra. Vi har ett psykofarmakon, då blir du bra. Quick fix. Nu är det ju så att om man får insulin, då blir man bra med detsamma. Men antidepressiva tar det så lång tid och det är så mycket skevheter i dessa prövningarna så jag tror inte det fungerar. Det har jag förklarat varför. Och det är ju en lögn det här, och det vet duktiga psykiatriska forskare att det är en lögn. Om man berättar om det fortfarande till patienterna. Varför gör man det? Jo, då är det lättare att vara psykiater. För att när patienterna gärna vill stoppa med medicinen så säger man, ja, du ville väl inte stoppa med insulin om du hade sockersjuka. Nej. Och då har man biverkningar och sexlivet fungerar inte och allting är dåligt. Man vill gärna stoppa. Nej, men det tar lite tid innan det fungerar så du ska fortsätta. Och ju mer man fortsätter, ju svårare blir det att stoppa. Så det är faktiskt skadligt att inbilla patienterna att de har en kemisk obalans. Det som de här psykofarmaka gör, det är att de skapar en kemisk obalans. Det är därför man använder dem. Och när hjärnan då har vant sig vid en konstig situation, då kan man få abstinenser när man plötsligt stoppar. Och då är det också som Bob Whittaker har påvisat, i alla länder där det har studerats, då är det så att ju mer psykofarmaka man använder, ju fler patienter får förtidspension på grund av psykiska lidanden. Om det nu var som insulin, då skulle vi ju se den motsatta kurvan. Det ser vi inte. Och vad psykofarmaka ofta gör är att de tar ett akut problem, en akut psykos, en depression och gör den till ett kroniskt problem. Också därför att många psykofarmaka, de ger biverkningar som är de samma symptom som psykiaterna använder för att ställa en ny diagnos. Och då kan man få 2, 3 eller 4 diagnoser och bli behandling med många olika farmaka. Och då går man från ont till värre. Faktiskt borde man inte ställa en ny diagnos på en patient vars hjärna är under påverkan av kemi.
Om man får in en patient från gatan som har tagit crack, LSD, marijuana eller vad då, och är psykotisk, så säger man ju inte, jaha, du har schizofreni. Du ska ha ett läkemedel för resten av livet, det säger man ju inte. Man säger, nu ser vi hur det går när du inte längre är påverkad av LSD eller vad det är. Men om en patient får ett psykofarmakon och får några symptom, psykotiska eller depressiva symptom, då säger man, ja, du har en ny diagnos. Det är ju fel. Det borde ju förbjudas. Man borde sätta ut den första behandlingen och då se, kanske det finns en normal människa bakom den här medicinen. Det gör man alldeles för sällan. Mycket sällan faktiskt. Ja, det är något på Whittaker slice. Ni kan se här hur antalet på förtidspension det skjuter uppåt. Och hur var det med till exempel antidepressiva? Ungefär samma kurva. Hur gick det med självmorden när man använde mer antidepressiva? Det ökade med 24%. Okej. Okay. Här i Sverige har ni en psykiater som säger det motsatta. Att när antidepressiv förbruket går ner så ökar självmorden och det bevisar att antidepressiva skyddar emot självmord. Stämmer inte. De orsakar självmord. När FDA såg på detta så sa de att ja, det ökar självmordsrisken upp till 40-årsåldern och sen blir det bättre. Då är det lägre självmordsrisk om man är äldre. Men när FDA publicerade det här i en tidning, då såg det mycket, mycket bättre ut. Nu är det bara farligt upp till 25-årsåldern. Och efter det är det inte farligt. Men det stämmer inte. Jag tror att jag har grävt djupare än någon annan i den här världen. Och kring det här ämnet. Och nu ska jag visa er lite data. FDA fann bara 5 självmord på 50 000 patienter. Det är 1 på 10 000 som fick behandling. Se, några av de studier som ingick i FDAs stora analys hade flera självmord. 9 på jag kan knappast se det, det var fluoxetin. 5 på paroxetin, det är 14. Vad hände med de andra 9? Vart tog de vägen? De försvann. Och sen den mannen i FDA som stod i spetsen av den stora analysen där man bara hittade ett självmord per 10 000. Han publicerade 5 år innan i en tidning, också baserat på FDAs data, att nu var det 10 självmord per 10 000. Hur kan det plötsligt bara bli 10% av det? Vad hände med alla de andra självmorden? Jo, det var obekvämt för FDA att erkänna att dessa preparat är farliga. För att då är det också detsamma som att säga att vi gör en dålig jobb när vi har godkänt alla dessa läkemedel. Så det som händer i läkemedelsagenturer, det är ofta att de skyddar industrins kommersiella intressen och inte patienterna. Och det var precis det som hände här. Ett av sättet var att myndigheterna sa till firmorna, gå hem i era arkiv och ta reda på hur många självmord och självmordsförsök och självmordstankar som det var i dessa prövningar. Och sen sa FDA, vi kommer inte att kontrollera vad ni gör. FDA visste redan att de hade blivit lurade av firmorna tidigare. De kunde inte lita på firmorna. Så det motsvarar om en polischef säger till en suspect, ja, nu går du tillbaka till brottsscenen och samlar in vad du kan se av evidens där. Och det kommer du tillbaka med. Och vi kommer att lita på dig även om du är kanske skyldig i det här mordet eller vad det är. Och vi kommer inte kontrollera dina upplysningar. Vi litar alltid på kriminella. Jag har skrivit en bok om hur kriminell medicinalindustrin är. Den gav jag ut för 2 år sedan. Så det är otroligt att våra myndigheter kan lita på en industri som är så kriminell. Och ett annat sätt utöver att lita på firmorna var att man tog bara med vad som hände upp till 24 timmar efter man hade stoppat försöken. Hur är det i praxis? I praxis åker man på weekend till exempel och glömmer sin medicin. Bara man glömmer en dos av paroxetin, då kan man utveckla akatisi.
och bli till fara för sig själv och andra människor. Så snabbt går det att man kan bli abstinent. Så i klinisk praxis, när man inte är en prövning, då hoppar man över några doser också för att det påverkar sexlivet och säger nu jag har lite sex den här weekenden så jag hoppar över ett par doser. Okej, och då mår man illa. Så i praxis, om försöken ska avspegla praxis, ska man ju se vad som händer längre tid än 24 timmar efter man stoppar. Och gör man det så ser det mycket värre ut. Men innan jag kommer till det ska jag också säga att många suicidal events, de blir kodade medvetet som någonting helt annat av firmorna. De kallade det, inläggning på sjukhus eller dålig effekt av läkemedlet. Och då talar de inte om, ja men stackaren försökte självmord. Det försvann från rapporten. Så de kallade det något annat. Det är också ohederligt. Och så, sen var det så att bara folk som hade mycket låg självmordsrisk hade lov att delta i dessa försök med 100 000 patienter. Det betyder att firmorna inte själva trodde att deras preparat kunde motverka självmord. Om de verkligen hade trott det, då hade de tagit med patienter som var i hög risk för självmord. Om jag utvecklar ett hjärtmedel, då kommer jag inte testa det på fotbollsspelare i Allsvenskan. Nej, jag kommer testa det på folk som sitter här, som är äldre, så jag kan se, ja, det fungerar. Nej, det gjorde man inte. Okej. Sen är det två stora fel i de flesta psykofarmakaförsök. Man tar patienter som redan är i behandling med ett motsvarande läkemedel och sen har man en kort period där man inte får läkemedel. Då randomiserar man till placebo eller ett liknande läkemedel. Vad händer med placebogruppen? Några får en cold turkey som kan vara depression och psykos och mani och allt möjligt. Då är det ju inte så svårt att konkludera. Vi har ett läkemedel som är bättre än när vi har skadat placebopatienter. Det är faktiskt det som händer. Och när man då ser bort från vad som händer när man stoppar, då blir det också fel. Här är en slide som visar att när man bara tar med upp till 24 timmar efter studien avslutades. Det här, det är Zoloft och det är hos vuxna. Det är inte längre barn, det är vuxna. Självmord och självmordsförsök. Ja, då är det inte ökat risk. Relativ risk ungefär 1. När Pfizer tittade på sina egna data så såg det mycket bättre ut. Nu halverar vi självmordsrisken. Men vad hände när Pfizer tog med vad som hände upp till 30 dagar efter försöket var över? Ja, nu är det faktiskt 50% större risk för att begå självmord. Så man kan få vilket resultat man vill ha nästan. Ja. Jag arbetar en del ihop med en engelsk psykiater som heter David Healy. Och han har varit expertvittne i många amerikanska rättssaker där han har fått syn på interna firmadokument som andra inte kan få se. Och då såg han att om det blev ett självmord här där de inte fick läkemedel innan man randomiserade till läkemedel eller placebo, då både Pfizer, GlaxoSmithKline, Eli Lilly, de förde över självmordet till placebogruppen. Ja, men patienten fick ju inte medicin, så det lägger vi till där. Och vad hände om man hade ett självmordsförsök efter man hade stoppat försöket? Ja, patienten fick inte medicin. Vi lägger det till placebogruppen. Det är ju fusk. Och det kunde han bara se eftersom han hade tillgång till opublicerade data. Men FDA accepterade allting. No problem among friends. Och hur är det med lite äldre personer? Ja, där är de också farliga. Jag har försökt samla den bästa litteraturen jag kunde hitta och det här är den bästa studien jag kunde hitta om det här. Det var deprimerade människor som minst var 65 år gamla och om de hade fått ett antidepressivt läkemedel då var det en del som föll. De missade balansen. Det är som med alkohol. Och för varje 28 människor som blev behandlade i ett år, då var det ett extra dödsfall jämfört med ingen behandling. Det är en mycket hög döds, vad heter det?
rate. Så jag kan inte se att dessa läkemedel är säkra att använda i någon som helst ålder. Och i 2007 erkände FDA att dessa läkemedel kan orsaka suicide, självmord i alla åldrar. Det finns ingen övergräns där de inte kan vara farliga. Ja, sen har man också några studier som försöker besvara frågan, om man nu tror att läkemedlet hade effekt, hur länge ska jag då fortsätta behandlingen? Då har man studier som där man randomiserar till att stoppa eller ja, det är placebo eller fortsätta behandlingen. Och då får man ju en cold turkey i placebogruppen som kan vara depression. Och då konkluderar man, där kan du se, du ska fortsätta behandlingen. Det är en feltolkning av sådana försök. Och nu lite grann om ADHD och lite också om antipsykotika. Jag tycker ju inte ADHD är en sjukdom. Det är en social konstruktion. Och många av oss kunde få den här diagnosen. Jag har provat den själv med 7 succérika forskare och en vetenskapsjournalist. Och ja, vi testade också mani och depression. Inte en gick fri. Vi fick alla minst en diagnos. Det finns ju folk som är mera irriterande och har svårt att sitta stilla och koncentrera sig om läxorna och allt det där. Men det finns också folk som är högre än andra. De ger man ju inte en diagnos och säger att du har höjd sjuka. Det ser man ju inte. Men här gör man det. Jag tycker det är alldeles fel. Och här är en kanadensisk undersökning av 1 miljon skolbarn. Men man har tittat på barn i samma klass. Och de som är födda i december, så många av dem får ADHD-medicin. De som är födda i januari, mycket mindre. Det är 50% mer som får ADHD-medicin om de är födda i december. Vad betyder det? Ja, de har haft 11 fler månader till att utveckla sina små hjärnor. Och då gick det bättre. Då var de inte så störande längre kanske. Då fick de ingen diagnos och ingen medicin. Är inte det här djupt oroande? Tycker det är väldigt, väldigt oroande. Och sen försöken med ADHD-medicin är bland det värsta jag någonsin har sett. Och jag har sett väldigt mycket. De är alldeles förfärligt dåliga. Och sen har de någonting som heter Enriched Design, som jag kallar a design that makes the industry rich. För att man försöker sig med Ritalin innan man randomiserar. Och de som inte tål Ritalin, de blir aldrig randomiserade. Ja. Survival of the fittest. Det säger inte mycket om läkemedlet. Och skadeverkningarna är enormt underrapporterade. Och en stor del av försöken kommer från en liten Harvard-grupp i USA. Väldigt många av dem. Och Joseph Spiderman, en enda man. Jag kallar honom The Great Fertilizer. Han har deltagit i 13 av alla dessa försök. Och de Harvard-professorerna, de glömmer att deklarera hur många miljoner de får från de här medicinalfirmerna som de gör försök för. Så det är som speed. Det är antingen är amfetamin eller fungerar som amfetamin eller kokain. Så den största effekten, den är att nu kan de sitta still. Och det är ju bra för läraren. Men det reducerar ju sociala interaktioner och nyfikenhet. Är inte det en liten hjärna ska? Precis. Och det reducerar det. Och här är då ett Cochrane review på Ritalin till barn. Och ja, jag ska inte gå så mycket i detalj med det, men bara säga very low quality evidence. Det var skräp, stort sett. Försöken var inte ordentligt blindade, det var inte någonting i placebo.
vi behöver försök med placebo där det finns något i dem som man inte kan gissa vem som får läkemedel och vem som inte får det. Och då säger man att lärarna tycker ju det är ju bra det här. Då är det ju lättare att ha barnen. Så någon har kallat det den moderna utgåvan av, på dansk kallar vi det spansk röret. Spansk, det är en käpp när man ja. Och vad är det nu med långtidseffekter? Det ser inte särskilt bra ut. Ibland så säger psykiater, ja men vi ger ju den medicinen för att motverka kommande kriminalitet och missbruk av narkotika. Så fungerar det inte. Det finns ingen pålitlig dokumentation på det. Den dokumentation vi har tyder på att det är tvärtom faktiskt. Och det är inte så konstigt när det är en form av speed som man ger dem. Och det finns inga data som säger att de klarar sig bättre i tillvaron längre fram. Men det finns data från djur som tyder på att dessa droger kan ge hjärnskador. Permanenta hjärnskador. Och ni kan se djuren, de har loss of sexual interest, less tolerance to stress, decreased sensitivity to rewards. Men det är precis det man använder när man uppfostrar sina barn, att man belönar dem. Det reagerar de inte så mycket på, råttorna. Så det ser inte så bra ut. Och så förlorar de höjd tillväxt, vikt tillväxt, och sen några enstaka av dem, de faller om och dör. Ganska enkelt. Det kan vara dödligt det här. Nu är det så att symptomen från ADHD-medicin, ni ska inte gå igenom allt det här, minnar ganska mycket om de symptom läkarna använder för att ställa en ny diagnos som de kallar bipolar. Det heter maniodepressivitet i gamla dagar. Så hur kan en läkare skilja emellan? Är det här biverkningar eller är det bipolar? Jag diskuterade med en professor i psykiatri i Danmark. Och han sa, ja men det kan jag göra. Citerar, det var som fan. Det är de samma symptom. Så hur kan han veta om det är en biverkan eller om det är en ny åkomma? Det kan han ju inte. Ja, och så därför så får de här stackars barnen ofta ytterligare diagnoser. Ofta därför att dessa preparat har biverkningar såsom depression eller mani och så vidare. När man får speed så kan man bli hypoman eller manisk. Så som jag sa så borde det vara förbjudet att komma upp med en ny diagnos på en hjärna som redan är under inflytande av kemikalier. Och Joseph Biderman är alldeles förfärlig från Harvard. De har sagt i en bland 128 barn att nu är en fjärdedel, de har utvecklat bipolar sjukdom. Ja men det är en biverkning. Det är ju inte så att en fjärdedel av ADHD-barn, de är bipolar. Det är ju inte så. Så det är mycket skadligt det här. Och det är inte så konstigt att diagnoserna har exploderat bland barn och unga. 40 gånger ökning på ADHD. Det är på grund av korrupta psykiater i USA. Och sen har de dessa drug-free zones på skolorna i USA. Det är ju lite konstigt när de ger speed till 10% av barnen där inne. Det är ju inte drug-free zones. Och så lite om antipsykotika, då ska jag sluta. Det är verkligen något som psykiaterna är stolta utav. Det första var klorpromazin, det kom i 54. Men det blev betraktat som en kemisk lobotomi, alltså den här hjärnoperationen där man gör ett snitt i hjärnan. Eller jag vet inte, vad heter det på svenska när man har en sån här... Tvångströja. Vad heter det? Tvångströja. Oj, vilket snyggt ord. Tvångströja. Ja. Och de har ju absolut inga specifika antipsykotiska egenskaper. Liksom alkohol inte har några specifika antipsykotiska egenskaper. Det har inte det. De döljer de psykotiska tankarna, men de hämmar de psykotiska tankarna. De hämmar alla tankar. Och folk blir apatiska. De kan bli zombies. Och redan året efter så sa någon president för Society of Biological Psychiatry, det är som insulin för diabetes. Och den grep ju medicinalfirmarna. Och det var ingen dokumentation för det. Det var absolut absurt. Och sen
psychiatric folklore säger att jo, men alla dessa sjukhus, klopromazin tömde ju sinnessjukhusen. Nej, tidsmässigt hängde det inte ihop. Det var en ekonomisk övervägelse i alla länder där det har undersökts. Det har inget att göra med klopromazin, men det säger man. Och då gjorde man en så kallad dubbelblindstudie, National Institute of Mental Health i USA. Och då var man ju inte blindad. Det var påtagliga biverkningar. Vad sa psykiaterna? De sa raka motsatsen av vad dessa preparat faktiskt gör. Nämligen, de reducerade apati och de rörde mer på sig och de var mindre indifferenta. Det är ju precis motsatsen. Så när man inte är ordentligt blindad kan man i värsta fall som psykiater se raka motsatsen. Man ser vad man gärna vill se. Så det säger någonting om dessa studier. Och kalla det anti är ju helt fel. Antibiotika slår ihjäl bakterier. De kan bota oss. Antipsykotika botar inte någon som helst från en psykos. De kan inte göra det. Och studierna är väldigt dåliga. Och även om studierna är väldigt övervärderande så är det så att de nya antipsykotika som Suprexa, Risperidon och sådär, att de hade bara en effekt på 6 poäng på någon skala. Och psykiaterna har kommit fram till att den minsta förändringen som man kan känna är 15. Den är mycket större än vad effekten är. Så FDA har godkänt preparat som faktiskt inte fungerar. Det har de gjort. Och sen det här cold turkey design, det är dödligt med antipsykotika. En utav varje 145 patienter som ingick i försöken med risperidon, det är alla de nyare antipsykotika, dog när de kom över på placebo. Och det här blev aldrig nämnt i den vetenskapliga litteraturen. Och myndigheterna begärde inte att det här måste firmorna göra uppmärksamma på. Då kan psykiaterna ju inte veta hur farliga dessa preparat är när det inte kommer fram. Så det är dödligt forskningsdesign det här. Varför dör man när man får en cold turkey på antipsykotika? Bland annat för att man kan må så fruktansvärt illa att den enda utvägen man ser det är självmord. Det är en av anledningarna. Hur ska vi då ta reda på hur farliga dessa medel är? Vi kan inte använda schizofreniförsök för att man dödar folk i placebogruppen. Så det duger inte. Så jag tog de gamla och tänkte, ja, om man är dement har man kanske, kan man hoppas att patienten inte redan fick ett antipsykotikum. Och då kan vi se vad effekten är. Att man slår ihjäl en gammal människa för varje 100 man behandlar i bara några få veckor. Och där kan vi se hur dödliga antipsykotika är. Och sen ger de ju diabetes och allt möjligt annat. Och då kan man hjärtproblem, då kan man dö av det också. Och irreversibel hjärnskada, det vet vi. Ju längre och ju högre dos, ju värre. Mindre chans för att komma tillbaka till ett normalt liv. Psykoterapi fungerar faktiskt vid schizofreni. Det var det man borde satsa på. Och ja, jag ska inte ta upp allt det här. Det är några av de mest giftiga läkemedel som någonsin framställs, bortsett från kemoterapi från cancer. Och det kallar man bra för patienterna, om man tvingar det i patienterna. Så därför arbetar jag på att vi ska avskaffa tvång totalt i psykiatrin. Och det är möjligt, det finns ställen i världen där man inte har tvång. Ja. Och så lite om dessa försök i schizofreni, de är väldigt dåliga. Jag tror jag ska göra det lite fort nu så vi kan få några frågor. Och sen är det en stor översikt över klorpromazin och placebo, 55 försök. Vad såg man där? Man såg att i det största försöket så var det mera akatisi, det är det som disponerar till självmord och mord, på placebo. Det var mindre akatisi på läkemedlen på placebo. Men nu är det så att läkemedel framkallar akatisi. Det kan placebo inte göra. Så vad betyder det här? Att dessa studier är totalt opålitliga.
Man har ju skapat en cold turkey i placebogruppen med akatisi. Här är en bättre Cochrane Review. Då försökte man bara ha patienter som aldrig hade fått något läkemedel förut. Men det var väldigt svårt att hitta dem. Så man sa bara att de flesta skulle vara första gångs schizofreni. Så de är fortfarande biased. De är fortfarande opålitliga. Och vad fann man där? Ja, man fann att vi vet egentligen inte vad vi gör. Vi behandlar folk med schizofreni baserat på kliniska prövningar som inte ger svaret. Det är tankeväckande. Det är faktiskt det man gör. Och här är då en studie där man följde patienterna i mycket lång tid. Först så var de välbehandlade. Jag tror inte man är välbehandlad med antipsykotika, men nu låtsas jag att man är välbehandlad med antipsykotika. Det är bättre om man inte får dem. Men de fick antipsykotika och sen var de bra efter en tid. Och sen randomiserade man till att introducera en lägre dos eller stoppa eller fortsätta i 2 år. Och då kunde man göra vad man ville de nästa åren. Och ganska kort efter 7 år var det 40% som hade blivit friska, som var friska när man hade reducerat dosis eller stoppat, och bara 18% när man fortsatte. Det finns annan forskning som visar detsamma, att använda psykofarmaka i lång tid gör ont värre. Vi ska stoppa med dem. Ja, och sen har psykiaterna inte jämfört med benzodiazepiner. När jag håller föredrag för patienter och anhöriga, då frågar jag alltid om ni får en ny psykos och blir tvångsinlagd, vad vill ni föredra? Ett benzodiazepin, diazepam eller antipsykotika? Varenda gång har varje patient sagt jag föredrar ett benzodiazepin. Varför är det då standard att använda så giftiga läkemedel? Det är inte alls nödvändigt att göra det. Här är en Cochrane Review. Ja, det var bara 2 jämförande undersökningar i många, många år, i 35 år. Men nu finns det trots allt lite mer. Sen är det en Cochrane Review som visar att man blir snabbare sederad. Man blir snabbare lugn och man får ett benzodiazepin. Så jag tror inte att vi behöver antipsykotika. Vi kunde ta bort dem från marknaden. De har ingen plats här. Och sen har jag tittat på hur mycket de ökar mortaliteten. Det har jag inte tid att gå in på här. Det har jag dokumenterat i min bok. Och jag vill bara säga resultatet att om man är mer än 65 år gammal har jag estimerat att psykofarmaka, de här, antipsykotika, benzodiazepin, antidepressiva, slår ihjäl mer än 500 000 människor i USA och Europa. Så om det är riktigt så är det den tredje vanligaste dödsorsaken efter hjärt-kärlsjukdomar och cancer. Det är möjligt att jag övervärderar det här. Men nu har min bok varit ute på engelska ett helt år och det är ingen som har diskuterat det här med mig i facklitteraturen. Om någon har bättre forskning så vill jag gärna se den. Men oavsett vad, då slår psykofarmaka ihjäl ett oerhört stort antal människor och den positiva effekten är rimligen tveksam. Det tycker jag är tankeväckande. Och därför så har jag föreslagit att vi ska använda maximalt 2% av de psykofarmaka vi använder idag. Och det ska vara frivilligt, ingen tvång. Och mest i akuta situationer. Så jag tror att vi inte behöver antidepressiva. Vi behöver inte ADHD-medicin för att efter vad jag kan se, då är det förmodligen skadligt. Vi behöver inte antipsykotika, vi har benzodiazepiner. Och antiepileptika, de är väldigt giftiga. Varför ska vi använda antiepileptika till psykiatriska patienter? Det kan jag inte se heller. Så jag vill sluta med den här. We can't find anything wrong with you. So we are going to treat you for symptom deficit disorder. Jag tycker psykiatrin har utvecklat sig åt det hållet. Och vi måste vända utvecklingen tillbaka till som psykiatrin var en gång innan alla dessa scheman kom fram. Hitta 5 fel utav 9 och du har en diagnos. Och vad med historien?
Var det sorg? Var det en pojkvän som gick? Vad var det som hände? Och var med att hitta fem styrkor och inte fem fel. Som jag som läkare, det är det du gör, kan arbeta med för att få patienten tillbaka till livet. Det var det vi skulle göra. Tack. Okej, vi tackar Peter Stig-Götze och nu ska Åsa Nilsson ta över och ställa en eller några frågor och bidra med några resonemang. Och efter det så blir ordet fritt. Hade du min slide? Den finns här. Vi ser om vi kan gå och komma loss från här. Va? Jag menar, vi väntar så tack. Och hoppas att det finns kollegor som kanske har blivit inspirerade av ett annat perspektiv på vår handläggande av farmaka. När man kommer ut som ung doktor så är det ju inte så att man vet särskilt mycket, utan man är väldigt utlämnad åt att få handledning, man lyssnar på sin överläkare och väldigt ofta så finns det inget annat skäl för en intervention än att så här gör vi på det här stället. Och när man är ung så accepterar man det och så gör man på det sättet och så kanske det inte fungerar. Och sen kommer man till ett annat ställe och då upptäcker man att i precis samma situation så gör man på ett helt annat sätt för det här nya stället. Och varför det då? Jo, för att så har vi alltid gjort. Och det är en väldigt svår balansgång att gå mellan att försöka tänka själv, vilket inte uppmuntras särskilt bland unga läkare, och att lyssna på de som är äldre när man plötsligt upptäcker att det kanske är inte helt optimalt att göra det. Jag tror att vi gör så här, du får inte upp den, eller hur? Nej. Det verkar vara något problem med filen. Never mind. Jag hade tänkt visa en slide som jag såg i fredags när jag träffade de nya unga studenterna som precis hade börjat läkarutbildningen på KI. Då hade Jan Hillert, som är professor och prefekt på institutionen för klinisk neurovetenskap, berättat att han hade gjort en slide där han hade punktat upp vad de förväntades klara som läkare. Och bland de punkterna så var att kunna förstå kunskapsutvecklingen inom medicinen, att kunna tillämpa de nya fynd och den nya kunskap som kommer hela tiden och att kunna implementera den i sin kliniska verksamhet och att kunna förstå hur medicinen går vidare så att man slipper det här att vi gör så här därför att vi alltid har gjort så här, utan att man måste försöka tänka: vad händer, vad vet vi nu som vi inte visste tidigare, hur ska vi kunna arbeta i enlighet med den kunskap som finns. Min fråga till dig är, du är ju väldigt, du skriver vid många tillfällen att psykiatrarna är vilseledda av läkemedelsindustrin, att psykiatrarna tror på myter som faktiskt är motbevisade. Det finns ingen vetenskap som stöder de här antagandena, som till exempel det här lite patetiska med den kemiska obalansen i hjärnan. Men om vi nu ska tänka att vi utbildar läkare och vi skulle vilja utbilda dem så att de hade en bättre förståelse, att de kunde ta för sig mera av vetenskapen, att de kunde bli bättre på att läsa kliniska studier. Ja. Vad behöver vi göra? Och det är min sista fråga. Jag vill passa på att tacka igen. Ja, första och sista fråga. Ja, det är några kollegor som har sagt att 50% av det som vill lära kommande läkare, det är fel. Vårt problem är att vi inte vet vilka 50% som är fel. Och därför är det ju väldigt relevant det du säger. Psykiatriska professorer i Danmark har skickat forskningsartiklar till mig för att de ville övertyga mig om att jag hade fel. Så de var väldigt övertygade om att de hade rätt. Och nu skulle jag ändra min åsikt. Och jag ska ge bara ett exempel.
En psykiatrisk professor skickade mig en metaanalys, en analys av många studier, som visade att om man hade haft depression, då var risken för att bli dement senare i livet, den var ökat. Vet ni vad jag skrev tillbaka? Jag skrev åt honom: det står ingenting alls i den artikeln om patienterna var behandlade för sin depression. Inte ett ord. Hur är det nu när man får depression? Då får man antidepressiva. Och det är mer sannolikt att det är medicinen som gör folk dementa och inte sjukdomen. Han hade inte alls tänkt på det här. Så såna erfarenheter säger ju till mig att det du säger är oerhört viktigt. Att vi borde på läkarutbildningen ha en massa kring hur ska man värdera forskning kritiskt. För det är det man ska göra resten av livet. Medicinsk kunskap förändras så fort. Och om man inte kan läsa artiklar och granska dem kritiskt, ja, men då tror man ju på allt det som kommer från industrin och från psykiater som tror benhårt på någonting som är fel. Och de producerar artikel efter artikel som stödjer det, men artiklarna är inte värt det papper de har skrivit på. Ja, men vad ska man då göra? Så tack, det är så viktigt det här. Ja. Okej, då är det läge nu för er att, som har frågor, att ställa dem. Och jag kan tänka mig att det är väldigt många som vill ställa frågor, så jag uppmanar alla än en gång att försöka vara kortfattade. Och jag har också en begäran här av att inte ta upp egna individuella problem som har med läkemedel att göra, för det är svårt för Peter och Åsa av etiska skäl att svara på. Då ska vi se här. Christer var föranmäld. Vi hade en föranmäld fråga tydligen från Christer, så låt oss börja med den. Och sen, nu är det ett hav av händer här, så att jag kan tänka mig att vi gör så att vi tar de två första raderna först och tar några frågor där, och sen så går vi bakåt, för jag kan inte memorera alla händer som sträcks upp här. Men vi börjar med Christer. Och vi behöver en mikrofon, så jag ska försöka få på den här bärbara mikrofonen. Jag är inte säker på att det fungerar att prata utan mikrofon. Kan ni höra mig? Ja! Jag heter Christer Albulander, jag är docent i allmänpsykiatri vid Karolinska institutet. Jag har varit medicinsk chef för två amerikanska läkemedelsföretag i Skandinavien. Jag har gjort 13 fas 3-studier, placebo-kontrollerade studier av varningsfilitika. Jag tackar dig, Peter, att du lyfter fram värdet av bensodiazepiner som är klart underskattat när det gäller effekt och säkerhet. Åsa och jag tillhör samma institution på KI, Jan Hirschs institution. Och vi har ett problem på Karolinska institutet nu med Macchiarini. Macchiarini har då troligen orsakat om 3 patienters död eller kanske 5. Men du, Peter, du kommer att orsaka många patienters död. Som psykiater vänder jag mig mot din presentationsteknik. Du blandar helt ogrundade påståenden och skämt med dödligt allvarliga fakta. Och denna kritik är inte jag den enda som har framfört. Jag har framförts av David Natt och Gert Woodman, mina danska kollegor. Det finns ett antal psykiater som anser att det du går ut och predikar på det här viset är dödligt allvarligt och farligt för psykiatrins patienter. Om du var psykiater skulle dina patienter dö i självmord. De skulle inte kunna arbeta, de skulle självmedicinerat alkohol och så vidare. Jag tycker att det här har varit en förfärlig presentation. Tack. Det var en viktig fråga och en väldigt allvarlig fråga, så att du, Peter, får bemöta den. Jag har ju väldigt mycket dokumentation i min bok och jag har bara dragit fram lite här ikväll. Och det du just säger är bara lodrätt fel.
Vi dödar så oerhört många psykiatriska patienter idag för att de svämmer, de simmar i psykiatriska läkemedel. Många får 5, 6 eller 7 olika psykiatriska läkemedel. Så vad jag försöker är att bringa ner dödstalet. Och det finns ju psykiater som hävdar att antipsykotika hjälper folk att leva längre. Också svenska psykiater har hävdat detta. Och det bygger de på väldigt dåliga undersökningar som jag diskuterar i min psykiatribok. Jag har försökt hitta den bästa dokumentation jag kunde hitta. Och det är också uppenbart att vi skapar kroniska patienter från förbigående symptom med våra psykofarmaka. Så jag är 100% oenig med dig. Och att David Nutt har skrivit om mig i Lancet Psychiatry, det var ju en katastrof. Första kapitel i min bok, där redovisar jag hur absolut otrovärdiga deras argument är. Det ena efter det andra. Det var väldigt, väldigt illa. Och sen det sista du sa, att jag kommer inte med några odokumenterade påståenden. Jag kommer med dokumentation. Och när jag säger att jag förmodar att det förhåller sig så, så säger jag det. Jag säger inte som en sanning. Jag säger att jag förmodar det är så. Och jag ger min dokumentation hela tiden. Och varför använder jag humor? Ja, men herregud, gillar du inte humor? Om man har fått sina fakta rätt, då är det väldigt bra att använda humor. Det är min tillgång till livet. Jag har, Peter Götzer, svarat på din fråga. Det är många som vill ställa frågor här ikväll. Så att... Nej. Utan vi är 150 personer här inne. Det är många som vill ställa frågor. Jag går tillväga på det här sättet. Att jag tar på de två första raderna här, om det finns någon fråga, så tar vi den först. De två första raderna. Då säger jag, det är två som heter Gunnar som jag känner igen här. Och det är tre stycken frågor här. Vi börjar med dem. Gunnar Torell. Ja. Varsågod. Jag skulle vilja höra vilken typ av psykoterapi som du tror är verksam. Om det finns några studier som visar att den är verksam när det gäller depression till exempel. Då. Ja, jag har inte gått så mycket in i den psykoterapeutiska litteraturen. För att alternativet till att använda psykofarmaka är att inte använda psykofarmaka. Om vi kunde komma så långt så vore mycket vunnit. Men sen kan man naturligtvis säga, vad kan vi då göra? Och då är det uppenbart i psykoterapi. Och det finns många övertygande studier som visar att psykoterapi fungerar. Och det har mindre att göra med vilken metod du använder än med vilken psykoterapeut du har. Så det kan vara nödvändigt att byta psykoterapeut om du inte märker framsteg, för att det inte fungerar särskilt bra. Då hittar du en annan eller en tredje tills det verkligen fungerar. Och psykoterapi fungerar faktiskt också på psykoser. Och det såg man i en studie i Lancet för 2 eller 3 år sedan. Det var patienter som nekade att få antipsykotika. Då undersökte man psykoterapi, och det verkar också på psykoser. Och principet om psykoterapi och empati och allt det där kommer ju mycket från Lappland, från Finland, med Open Dialogue-modellen som nu sprider sig i Tyskland och England och Danmark och på många andra håll. Man ska bemöta sina patienter med respekt och inte kasta sig över dem med en spruta eller bälter eller vad man nu kan hitta på. Våld framkallar våld. Och när du möter patienterna med respekt, det finns dokumenterat, då kan du lugna ner praktiskt taget alla djupt psykotiska patienter. Om du har lite tålamod. När de känner att du använder inte tvång. Nej, du låter dem själva bli en del av terapin och bestämma själva.
Du får en helt annan tillgång till dessa patienter. Och det skriver jag också om i min bok. Det blev en lite lång utredning. Men jag tycker att psykoterapeuterna själva ska stridas om vilken behandling som är den bästa. Okej, då vill jag ge ordet till Gunnar Ågren som sitter på första raden här. Gunnar Ågren, jag har tidigare jobbat som psykiater och varit chef för Folkhälsoinstitutet. Kan du resa dig? Ja. Jag heter Gunnar Ågren, jag har tidigare jobbat som psykiater och varit chef för Folkhälsoinstitutet under en period. Och jag vill för det första säga att jag tycker att din bok är utomordentligt väldokumenterad, och den fråga jag skulle vilja ställa till dig är hur ska man förklara, har du något bidrag till att förklara att utvecklingen i Sverige har ju gått tvärt emot så att säga dina faror. Vi har ökat antalet människor som står på antidepressiva till idag ungefär 800 000 människor. En fördubbling sedan millennieskiftet, trots att mig veterligen inte antalet depressioner har ökat i det svenska samhället. Vi ställer ungefär 100 000 huvudsakligen unga människor på ADHD-mediciner. Vi har en dramatisk ökning bland unga människor när det gäller den här typen av starka antipsykosmediciner som du talade om. Så utvecklingen går ju käpprätt åt fel håll, och detta ja. Är uppenbarligen ett folkhälsoproblem. Hur ska man förklara den här väldigt negativa utvecklingen trots att de här preparaten har så dålig dokumentation som de har? Ja, det finns faktiskt många bidragande förklaringar. Och en av de viktigaste är follow the money. Läkemedelsindustrin styr nästan allting. Och de analyserar själva sina studier och de undanhåller självmord och dödsfall och så vidare. Så psykiaterna vet inte hur farliga läkemedlen är. Så det är faktiskt inte deras fel i första hand. Det är industrins fel. Det är ohederlig forskning. Och sen är det ju väldigt lätt att bara skriva ut ett recept. Och du tjänar flera pengar på det. Om du nu ska göra psykoterapi, då tar det kanske en timme. Men du kan förnya en lång rad recept på en timme. Det är mycket lättare. Och det är ett stort arbete att fasa ur psykofarmaka för att så många blir beroende på dem. Så många psykiater gör inte heller det, och inte heller praktiserande läkare, allmänläkare och sådär. Så det är en annan förklaring. Och sen drömmen om en quick fix har ju alltid existerat i människan. Så det är inte bara industriens fel. Det är också det där med, ja du måste hjälpa mig. Ja, då kan vi ju försöka ett läkemedel. Och sen kom tillbaka om det inte fungerar. Det var en dansk humorist som sa, ja, kanske det, men kan jag inte få det andra då med detsamma? Om jag ska komma tillbaka och få det andra om 2 veckor när det första inte har fungerat. Det var ju roligt. Men du vet ju också som psykiater, när du läst, jag har läst många psykiatriska journaler. Och då ser man ju hur många olika preparat folk försöker. Det kan vara 30, 40, 50 preparat på en 10-årsperiod. Och det är ju uttryck för desperation. Att det är inget som fungerar, och då fortsätter man. Varför säger man inte, nu måste vi stoppa. Och se om vi har en normal människa bakom alla dessa psykofarmaka. Så det är det som jag försöker att tala om när jag håller föredrag. Men tack så mycket för din kommentar. Då vill jag ge ordet till herren på rad 2 här. Och sen, jag gör så nu, jag går vidare. Först var det rad 1 och 2 och sen tar jag nästa 3 och 4 efter dig. Kan du ställa dig upp och höja rösten så mycket det går här? Får vi se om vi klarar oss utan mikrofon. Jag heter Carl Ahlfors och är medicinare och forskare. Jag undrar, mycket av den här påverkan i vår medicinska värld är av de så kallade silverrävarna som håller sina föredrag och talar om hur vi ska göra. Men de som skriver ut recepten är ju läkare som jobbar med skolsjukvård och sånt där. Och de har ju ingen aning alls om det hela. Nej. Så att det där det måste komma in en varning att de inte förstår vad de håller på med. Ja, ja tack för det. Jag ska säga nu
att jag känner några kolossalt duktiga psykiater som aldrig någonsin använder psykofarmaka. Aldrig. Och de finns i flera länder. Och de har överlevt i sin karriär. Det är möjligt att inte göra det. Och sen säger du någonting mycket viktigt. Jag tycker för det första att psykofarmaka ska förbjudas att använda till barn. Fullständigt. Det är inte bra för deras hjärnor. Det är min konklusion. Det andra är att, ja, du kan tycka jag är radikal, men jag vill också gärna förbjuda allmänläkare att använda psykofarmaka, precis som du säger, att när inte ens psykiaterna vet hur farliga de är, då vet ju inte heller allmänläkarna hur farliga de är. Så om vi förbjöd allmänläkare att använda psykofarmaka, då vore det inte så många i behandling. Och då ville vi ha en friskare befolkning som ville leva längre. Så varför inte säga, det är inte deras uppgift. Och sen talar du om depression. Enligt vad jag vet har det inte blivit en ökning i antalet av riktigt svåra depressioner. Det som har ökat, det är alla de lätta och moderata depressionerna. Mycket på grund av överdiagnostik. Och de behandlar man då med antidepressiva läkemedel. Så där måste vi sätta in, och det har faktiskt ändrats i Danmark nu, att ökningen i förbruket av antidepressiva har börjat gå ner de sista 4-5 åren. Det har inte hänt i Sverige. Så nu ska vi se det i Sverige. Okej, då har vi rad 3 och 4. Jag ser 2 personer där och 3 personer. Okej. Mannen i gråsvart röja där, varsågod. Ställ dig upp och höj rösten. Sen du. En mycket kort fråga. Du återkom flera gånger till just det här med utsättning och kombinationen av läkemedel. Att man hade för kort tid mellan man slutade med något och sen provade något nytt. Vad är enligt dig en rimlig liksom då säkerhetsperiod mellan i övergång mellan olika alternativa antidepressiva i så fall, för att inte få de här kombinationseffekterna och abstinenseffekter? Ja, det ger jag mig inte in i faktiskt. Det är ganska komplicerat. Det beror också på halveringstiden av de här läkemedlen. Och jag vet inte om det finns guidelines för det, men annars får man ju läsa på det. Men jag vill säga åt dig att jag tycker ju inte alls att man ska använda antidepressiva läkemedel. Då får man ju aldrig problemet. Och om det första antidepressiva läkemedlet inte har haft effekt, och det har man ju ingen aning om, för att man vet inte hur naturförloppet hade varit utan läkemedel. Men om man nu tycker som läkare och patienten tycker att jag mår fortfarande illa, jag är deprimerad, ska vi försöka ett nytt antidepressivt läkemedel? Vilken dokumentation finns det att när du byter preparat att det då blir bättre? Det tror jag inte alls på. Men om det en dag känns så att nu mår jag bättre, då får det här tredje preparatet garanterat äran. Men det är bara ett tillfälle att på den där tidpunkten hade patienten förbättrats också utan behandling. Och då tror man ju, jo det är bra, försöker lite det ena och lite det andra, för förr eller senare någonting som fungerar. Det tror jag inte på. Det är naturförloppet du ser. Ja, men en följdfråga är ju då, hur för att undvika... Jag måste vara konsekvent här. Det här är... Ja, men det är flera som vill fortsätta att ställa frågor, så att jag säger nej faktiskt där. Det känns inte schysst att tillåta följdfrågor. Jag har tillät inte förut. Så att nästa fråga är damen i svart här. Ja, men jag kan bara säga... Vi ska utbilda läkare till att bli bra på att fasa ut psykofarmaka, antidepressiva och allting. Då har vi inte problemet. Du får komma upp här, jag vet inte hur det fungerar. Jag behöver lite psykofarmaka, doktor. Nej, jag ställer den här så jag... För det första vill jag tacka väldigt mycket för den här jättebra föreläsningen. Du är mycket pedagogisk och då är det klokt att använda humor.
när man är pedagogisk och försöker tala om någonting som är viktigt. Sen ska jag också säga att jag deltar mycket i sociala forum och där finns det många mottagliga eller unga psykiatriker som lyssnar på dig och som faktiskt börjar modernisera sina metoder. Jag blir så nervös att jag måste hämta andan. Så här. Ja, jag är inte så farlig. Så här. Jag vill ta upp någonting som det aldrig pratas om när det gäller de här atypiska neuroleptika. Det pratas alltid om fetma och diabetes. Och så säger man lite sådär genom parentes hjärt- och kärlsjukdom. Jag vill ta upp det som kallas VTE, som är alltså djup ventrombos i benet, proppar i benet, och lungemboli. Jag vill ta upp det där för att på Fountain House här i Stockholm så har jag pratat lite grann om det. Och där är det 5 kvinnor som har det här. Som alltså har tagit atypisk neuroleptika och som har fått proppar i ben och lungor. Följdsjukdomar av det kan vara förmaksflimmer, hjärtsvikt, stroke och bröstcancer. Det är ungefär 50 personer som går på Fountain House och 5 personer är 10%. Avrunda frågan. Okej, sen på en djupa danskurs i 9 kvinnor, 3 har VTE. Nu vill jag höra, finns det någon statistik? Finns det någon forskning kring det här? För att i FAS så står det 1 på 1000. Vänta. Du gick lite långt, för att det här är någonting jag inte har studerat. Nej. Så att jag kan inte hjälpa dig överhuvudtaget på den här frågan. Nej. Jag är ledsen. Ja, då tycker jag du ska ta reda på det och ni andra forskare ska ta reda på det här. För det här dödar människor. Mm. Tack. Tack så mycket. Nästa fråga var på rad 3 eller 4 där borta. Du, ja. Kan du ställa upp och höja rösten nu? Ja, jag kan höja rösten. Jag heter Peter Hyden och har en fråga. Det här jag tycker är mycket intressant det du tar upp. Jag har i och för sig hjälpt läkemedelsindustrin att bygga fabriker, men det har jag lärt mig en del av på sidan om. Men min fråga är egentligen, var hittar man de läkare eller psykiatriker eller vad man nu vill kalla dem som är villiga att hjälpa till att trappa ner det här i ett kontrollerat skick? Ja, det är, ja, vi behöver inte den där kontrollen faktiskt. Jag kommer inte lyssna, jag sitter fast här. Det är faktiskt också svårt. Det är inte många som kan det här. Jag ser ju allmänläkare och psykiater som när de ska stoppa ett antipsykotikum, då ger de patienten en cold turkey. De vet inte vad de ska göra i allmänhet. Så det finns inte så många som där du kan få hjälp. Och jag har en lista på bra psykiater och bra psykologer som kan hjälpa. Det är mest danska namn som står där, men jag försöker göra den internationell. Och jag tror jag har ett par svenskar på den, men jag vill gärna ha många fler svenskar på den. Så att när jag får e-mails från patienter, då kan jag säga, försöka kontakta den personen, för att den personen vet faktiskt vad det här handlar om. Men det vi ska göra är på ett politiskt plan, att vi har flera 100 000 i Danmark som är beroende på psykofarmaka. Och vi gör väldigt lite för att stoppa det här. Så vi ska verkligen satsa på det här. Vi ska ha detox, vet du på svenska, avgiftningskliniker över hela landet. Där läkare kommer som vet hur man ska göra och som kan hjälpa patienterna. Det är nästan totalt översett det här. Och den psykiater som har försökt halvera dosis och det gick alldeles galet. Och mannen gick tillbaka och slog ihjäl någon.
Ja, men tror du den psykiatern någonsin vill försöka igen? Kanske den psykiater kom på framsidan av en dagstidning på grund av det. Och så säger man, ja men det är ju också för att du reducerade dosis. Ja men, nej. Det är en biverkan av preparatet. Psykofarmaka ökar våldet. Det har dokumenterats. Så det är också en anledning till att vi ska använda psykofarmaka mycket, mycket lite. Okej, jag fortsätter att gå neråt där. Nu ska jag titta på rad 5 och 6. Om ni kan förstå vilka rad ni sitter på här. Där har vi någon. Där är en röd. Ska vi se. Är det, jag tror Staffan Utas där. Varsågod. Kan jag bara säga. Jag tror att jag kommer att säga det lite fel. Alltså det man konkluderar i ett sådant fall där man har halverat dosis eller stoppat medicinen och det kanske händer att den patienten dödar någon. Så tar man det som bevis på att psykofarmaka är mycket effektiva. Därför att så fort man slutade då gick det galet. Det var det jag önskade säga men inte sa så tydligt. Att det är ju faktiskt en biverkan av preparaten. Det är så man ska se det. Okej, Staffan, varsågod. Ja, tack. Kan du stå upp och prata högt, tack? Jo, jag vet inte vad jag ska välja att ta upp, men nu var väl här med utsättning och problem. Jag har jobbat 30 år med att hjälpa människor, en patientorganisation, att hjälpa människor och klappa ner. Lite hur? Och vi har samlat en mängd kunskaper kring detta, men i det här läget så kämpar vi för att den här patientkunskapen ska överleva överhuvudtaget. Att det har gått så bakåt. Men jag tror det kommer en vändning här så att då kommer också kunskapen att kunna ändra sig. Och jag sprider här ett flygblad om att problemet med mediciner organiserar jag. Vad är det din organisation heter? Du och jag har kontakt med varandra. Ja. Det var möjligt att du inte riktigt litade på. Varför gjorde du inte det? Nej, för att du var så rädd att när jag skulle förklara varför inte Scientolog. Du var rädd för det. Men du kommer... Jag har kämpat mot Scientologerna i år efter år efter år. Vi kan inte komma vidare med de här frågorna med hat. Nej. Men jag måste vara mycket försiktig. Ja, du måste vara. Ja. Och därför så frågar jag ibland folk om de kommer från Scientology. För att då ska jag inte tala med vederbörande. Nej. Men skicka mig ett e-mail för att jag försöker samla folk som är intresserade av det här. Och låt mig bara säga att jag var medstiftare av en organisation i Storbritannien som heter Council for Evidence-Based Psychiatry. Och de har fått parlamentets stöd i Storbritannien till att arbeta med avgiftningsprogram för både benzodiazepiner och antidepressiva. Och det är ett stort randomiserat försök som en psykiater i Storbritannien som heter Kendrick kommer att starta om hur man fasar ut, jag tror det är antidepressiva han ska arbeta med. Och jag har anställt en PhD-studerande för 3 dagar sedan som ska arbeta uteslutande med hur gör vi det här bäst möjligt. Så att jag vill gärna samla alla som är intresserade av det här från hela världen. Vi kan inte göra någonting som är mer meningsfullt än att hjälpa patienterna med att komma ur av med psykofarmaka som har varit på dem i många år. Okej, då ska vi se om det fanns något mer på 5 och 6 här. Men då går jag vidare bakåt här. Och vilka är det som har frågor nu? Så ska jag se hur många det är så kanske vi hinner ta alla här. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, men okej, vi kör dem. Vi kanske gör så att vi tar 2 i taget och så kan du, Peter, svara på dem samtidigt. Kan du ta nästa fråga? Just det, du kvinnan med svart hår där. Husläkare skriver ut antidepressiva.
Okej, vi tar en fråga till. Du är blå tröja där, varsågod. Fredrik Wikström heter jag, blivande psykiatriker. Jag tycker det är jätteintressant här för att det är ett kontroversiellt ämne och det lyfter fram många saker på tvärs emot inte bara vad man får lära sig vid utbildning men även liksom vad Socialstyrelsen rekommenderar och sådär. Men jag är väldigt intresserad av sakliga argument och som lyfter fram. Men jag har ändå en fråga om lite om din presentationsteknik och lite om hur du skriver i din bok också. Jag har inte läst en tredjedel ungefär. Jag tycker blandat med studier och evidens så tycker jag också att du lyfter fram många osakliga argument. Till exempel som det exemplet som du lyfter upp nu med diagnoskriterier och ADHD till exempel. För då gör du själv samma misstag som du anklagar psykiatrin för att göra. Bara använder sig av kriterierna och inte använder sig av en djupare helhetsbedömning för att uppfylla kriterier till exempel. Det är en poäng man kan göra att de missbrukas och leder till överdiagnostik. Men jag tycker du gör samma misstag själv för att göra en poäng då. Och sen några små saker som lyfts fram i texten i boken som inte är avgörande. Men till exempel så pratar du om självmord då som en bieffekt av antidepressiva. Och radar upp vanligaste motargument. Där ett är att det här är bara anekdotisk bevisföring. Och då besvarar det genom att säga att det här är inte anekdoter, det här är riktiga livshistorier som har drabbat människor och familjer. Och det är ju sant att det är riktiga livshistorier, men termen man använder är anekdotisk bevisföring när man pratar om. Vilken lång fråga! Vetenskap. Min fråga är sättet att du blandar fakta med den här typen av argumentation och gör det väldigt svårt för mig då som är intresserad av rena fakta. Och, man får känna att det är slarvigt skrivet eller argumenterat. Har du någon tanke om din debattteknik? Okej, två frågor på en gång. Ja, det är ju väldigt besvikande för mig att höra dina frågor. Men jag ska först svara kvinnan att jag kan inte se någon bra anledning till att mäta vad heter den heter? 5-hydroxyindol ättiksyra tror jag den heter. Att det är inte serotonin man går att mäta, men det spelar ingen roll. Jag kan inte se något vett med detta. Så det var svaret till dig. Och det andra är jag mycket förvånad över. Inte bara besviken, men mycket förvånad. Jag skriver väldigt mycket om självmord på antidepressiva. Och jag använder den bästa dokumentationen som finns. 100 000 patienter som deltog i randomiserade försök. Och jag påvisar att självmordsrisken är mycket, mycket, mycket högre än vad folk vet. Sedan är det riktigt, jag har några konkreta självmord som jag beskriver. Men jag förklarar också varför. Jag tror det var Lenin eller någon annan av de kommunistiska mördarna, eller Stalin, som sa någonting om att 1 miljon dödsfall, det är bara en statistik. Men om du sätter namn och ansikten på, då rör det folk. Och eftersom jag känner några av de människor som har förlorat ett barn eller en äktemake till självmord på antidepressiva som inte skulle ha haft läkemedel. De var inte depressiva. De var lite stressade eller vad det nu var. Jag tycker det är en helt obefogad kritik du kommer med. För att när man har den hårda dokumentationen på plats, då får man gärna diskutera vad du kallar anekdoter. Och det är ta mig 17 inte anekdoter när deras kära plötsligt dör och de kunde ha levt idag om inte någon dum läkare hade satt dem i antidepressiv behandling. Det kallar jag inte en anekdot, det kallar jag ett läkarfel. Så jag blir lite upprörd över det du säger. Och sen talar du om min teknik och mitt sätt att skriva böcker och min humor. Det var som den andra psykiatern. Och nu har vi hört från andra här att de faktiskt gillar humor. Så om ni har för lite humor i Sverige, då kommer jag gärna hit och ta hit några danska komiker. Vi har några danska komiker som är väldigt roliga. Jag kommer gärna hit med dem.
Okej, då ska vi se här. Förra gången jag räknade så var det 5 frågor och då skulle det borde vara 3 kvar. Nu hör jag inte koll på exakt vilka. Nu är det flera händer upp här. Kan jag svara? Jag vill svara, försvara talare eftersom ni sa inte dra privata. Jag har varit i primäret i 10 år. Tagit psykofarmaka. När jag fick självmordstankar, det skrämde mig till sömngrad. Jag slutade. Vi pratade tidigare om att vi kan inte ta frågor som är... Jag har en sak mera som jag glömde för att du sa så mycket. Det där med ADHD-scheman. Ja, men väldigt många läkare använder dessa scheman. Och då ställer de diagnosen och då skriver de ut ett recept. De gör ingenting mera. Och det är därför jag ser dessa scheman som så skadliga. För att om man försöker sig med dem på friska människor som jag själv, då får alldeles för många av oss en diagnos. Och det är faktiskt så diagnos ofta ställas hos allmänpraktiker och ibland även hos psykiater. De gör ingenting mer. Jag kan garantera dig det är så det hänger ihop. Och det är därför jag skriver som jag gör. Okej, 2 frågor till. Varsågod. Tjena, Martin Altman heter jag. Jag har ADHD. Jag går på medicin. Jag skulle vilja göra en kort fråga först och sen skulle jag bygga en liten retorik. Men min fråga till samlade auditorier som verkar kunna en del om det som jag är expert på. Jag har nämligen 53 år och ett livslång erfarenhet av ADHD. Snälla. Skulle ni kunna börja försöka ta reda på vad ADHD egentligen är för någonting? Och vad medicinerna egentligen gör med oss? För jag har läst så mycket jag kunnat i forskningen, jag är ingenjör. Det som står i DSM-4 och DSM-5, det är saker som mina händer och fingrar gör, men ADHD i min kropp sitter i knoppen och inte i kroppen. Och det finns ingenstans riktigt beskrivet om detta. Medicinerna har för mig öppnat en hel värld. De har varit fantastiska, de har gett lättnader för mig och jag ser mig själv och saker på ett annat sätt. Jag har inte käkat dem så länge och jag hoppas att kunna slippa det. Men mitt hopp är att ni ska förstå att den här 5-15 och allt som ni använder, det är inte ADHD. Det skulle vara bra om ni hade en annan beskrivning av det jag ser från min sida. Och att du inte slänger ut... Ursäkta, jag måste be dig ställa frågan, för nu har vi bara 8 minuter kvar här. Snälla, kan ni försöka fixa en lite bättre beskrivning av vad ADHD egentligen är? Okej, det var en uppmaning. Vi tar... Nej, det är en fråga, kan ni göra det? En fråga till och sen får Peter svara. Kan du resa upp och höja rösten? Ja, först ADHD anser jag som en social konstruktion. Det är inte detsamma som att det inte finns människor som lider på olika sätt. Att de har svårt att koncentrera sig och en massa annat. Det säger jag inte. Jag är bara tveksam till diagnosen. Vi kan hjälpa folk utan att sätta etiketter på dem. Så det är det jag föredrar. Vi diagnostiserar alldeles för mycket i psykiatrin. Och eftersom de problem som folk kommer med, de faller i många olika lådor, så får de ofta flera diagnoser. För att folk passar inte riktigt på de där diagnostiska lådorna. Så vi måste tänka helt nytt i psykiatrin. Och det tycker jag kan bli väldigt spännande i de kommande åren. Och
Och sen sa du någonting om hur jag har det. Det var ju väldigt bussigt av dig att tänka på. Och jag har det faktiskt bra. Och jag reser mycket och har kontakter med många psykiater runt i världen som har ungefär samma åsikter som jag har. Och det gäller ju också Alan Francis till exempel, den amerikanen som reviderade DSM i sin 4 utgåva. Och jag höll föreläsning med Alan i Holland i juni. Och han är faktiskt väldigt glad för det jag gör. Och han var en gång betraktad som Amerikas mäktigaste man inom psykiatrin. Så det är jag lite stolt över att få hans, vad ska jag säga, ja, ros. Han är naturligtvis inte enig med allting vad jag säger. Men det ska man ju inte heller vara. Det här är ju vetenskap och vi har lov att vara oeniga om någonting. Men det kan ju bringa oss vidare att vi diskuterar vad vi är oeniga om. Och jag blev faktiskt väl mottagen runt omkring. Med enstaka undantag som dessa David Nutt och som den här psykiatern nämnde från Karolinska. Så ni kan se i första kapitlet i min bok hur löjligt det var det de skrev om mig i Lancet Psychiatry. Det är verkligen någonting man kan skratta åt. Okej, då är det så att vi tar en fråga till, sen måste vi sluta här. Jag vill säga då också att Peter Götzes båda böcker finns till försäljning för 200 kronor stycken ute nu när vi slutar. Och vi säljer även Robert Whittakers bok Pillerparadoxen i samma ämnesområde som kom för två år sedan. Så då vill jag lämna ordet till dig längst där nere. Varsågod. Jag vill komma med en sakupplysning bara. Okej. Okay. Och det är att jag läste just att hela KI-styrelsen avgår. Där har ju med förtroende och forskning att göra. Hela KI-styrelsen avgår eller avsätts, jag vet inte vilket. Och rektor, detta chefen för KI, Harriet Wahlberg, som nu är universitetskansler, hon blir av med sitt jobb som universitetskansler. Det har ju att göra med hur man då granskar forskning och hur man arbetar inom de här institutionerna. Och det där är ju lite grann ett skifte kanske. Så det är ju mycket hela havet stormar i Sverige på olika sätt. Och nu stormar det verkligen i akademin också. Och frågan, jag ska ställa en fråga till dig. Jag ska bara säga så här att vad skulle det kunna vara för skifte som gjorde att det blev någon verkstad av det här? Även om vi alla inte är lika radikala som du, så ser vi ju enorma svårigheter och en väldigt nonchalans i hanteringen av psykofarmaka. Och då kan man fråga sig, är det Wikileaks som behöver in i läkemedelsföretagens register och få ut mycket mer av den informationen som du beskrev tidigare att någon hade fått fram? Okej, nu blev den frågan, så du får du svara på det. Och sen så slutar vi. Vi fick ju som de första i världen tillgång till kliniska studierapporter i den europeiska, i det europeiska läkemedelsverket. De ville ju inte ge någon tillstånd till att se det där. De talade om kommersiella intressen. De existerade inte. Vi åklagade till den europeiska ombudsmannen. Så då var EMA, Läkemedelsverket, tvungen att ge oss att få se dessa dokument. Så nu har vi kliniska studierapporter på antidepressiva som vi också fick från EMA. Och där kan vi ju se att det är värre än vad firmorna har publicerat. Och vi publicerade i januari att antidepressiva läkemedel fördubblar aggression hos barn och unga. Och därigenom kan vi ju börja se en förklaring varför de också kan öka våld och självmord och mord när de fördubblar aggression.
Det var ingen som hade påvisat tidigare, men det kunde vi se genom att ha tillgång till dessa hemliga data. Så du har alldeles rätt att vi ska ha tillgång till alla dessa data och tabeller och rådata på patienterna som vi kan göra analyserna själva, för vi kan inte lita på vad industrin har gjort. Och läkemedelsverken har inte kollat vad industrin har gjort. De litar ju på dem. Så, men får jag inte avsluta med att säga att det är en utveckling på gång som är mycket positiv i Danmark och i USA och i viss mån i Storbritannien, men det finns många silverryggar i Storbritannien. Men det finns en utveckling på gång att folk har insett att det är något galet här. Vi måste göra det mycket, mycket bättre. Så jag hoppas att vi också vill kunna se den här positiva utvecklingen i Sverige inom länge. Okej, då tackar vi Peter Götz och Åsa Nilsson med stora applåd.